Spider-Man, just solo, good times. Då är ni också på batten. Och så kör vi idag min video. Då ska vi köra, här till. Let's go. Eller vi kör skåd dem i tvil. Nej, jag kör solo, men jag kör skåd istället. Jag har pratat så mycket video. För att jag har en grann hack och min men så ska jag vara om jag ska ha mitt när jag pratar i video. Nej, nästa gång vi gör video. Så bakgrund sen Gustav som har på en så vi klickar in här och kör vi in. Let's go. För den är glider som jag ser svart som tusan. Nej, jag trodde. Får inte lägga ju nu. Det blir inte bra video. Vi går in här. Vänta, vad blir det då? Let's go. Nej, jag måste samma tid. Kör en teamback, tror jag hinner. Oh.
permanent botten så har vi en liten match bara. En liten match. Vi vill ha, ta hårt. Det är så roligt på det här. Jag ska spela en video förut, men den kanske... Det är fullt som tusan. Skitfullt. Vad är det där? Vad är det så fullt så snabbt? Ja, förlåt för det. Vi gör en ny video. Och den här kan jag köra om. Jag kör bara en match, jag orkar inte för det. Jag kan inte få ett... Alltså jag fick 2 kills. Så fett nej. Vi får... Okej, jag ska gå in en sån här. Kissa en dator, spela på sin dator. Alla i chatten skriver på sin... Jag skriver kissa en dator, spela på sin dator. Alla i chatten. Chatten. Spamma. Är du... Oj, alla ska ske. Spela en match. Efter det här då tar vi slut och får ni jag får mycket. Perfect time, let's go. On the protein, guys, let's put here. Nu orkar inte jag. Om den här videon får bara 1000 likes. Eller nej, säger jag. 100 likes. Jag står på en video 3 gånger. Nej, det är 3 gånger. Det är väldigt tråkigt. Jag bara släpper en video just då. Men nej, du får det ju inte. Nej. Just the alert. Jag tar en paus. Vill du vara med och spela också? En video är du med? Vill du? Nu kommer vi se bra på att bygga mina inställningar.
Ja, då kör vi du. Fakta. Vad är det nu? Ja, jag ska ta så mycket. Ni kan ju ta så mycket.